Ja, nu är vi från Brytsövskolan här. Vi är utanför brandstationen, som ni ser i bakgrunden. Och vi väntar på att få bli insläppta. Så får ni se mer där. Ja, nu är vi inne här på brandstationen och här har vi Lars-Åke som jobbar som brandman här. Hej. Hej. Hur länge har du jobbat som brandman? Jobbat ganska länge. Har hållit på sedan 1983. Okej. Okay. 31 år har jag varit här. Ja, det är länge. Ja, det här handlar ju om skräck. Är du liksom rädd för något eller tänker du speciellt på någonting, till exempel när du åker på ett larm som kan hända? Ja, visst har man väl tankar. Det skiljer sig väl också från när man börjar jobba. Då var man ivrig att komma iväg och åka. Det skulle gå fort ut på larmerna och allting sånt här. Mm. Nu har man blivit lite lugnare och man tänker att man ska göra så bra ifrån sig. Och vem gör vad ute på larmet och, ja, och såna här saker. Sen har det väl också blivit undan för någon skräck. Är väl kanske fel uttryckt, men man har inte tänkt på det i början på tiden man var anställd här, utan det var ju det som har kommit upp mer och mer på slutet som kanske kan sätta lite skräck i. Det är att man har jobbat i en miljö ganska oskyddad många år. Mm. Mot små ämnen, mikroämnen som finns i luften och runt om vid bränder och sånt. Och då på det viset så har man ju utsatt sin egen kropp för de här ämnena. Och det kan man ju känna lite skräck för inför framtiden, vad det sätter sina spår i kroppen, så att säga. Ja, just det. Ja, är det någonting speciellt till exempel du kommer ihåg som du åkt på som odra skulle kunna ha gått fel eller så till exempel? Ja, det som en olycka som man säger att det skulle kunna ha gått rejält fel. Det är en tågurspårning som inte är i den här stan utan som var i Borlänge för bra många år sedan. Det är ett antal gasolvagnar spårade ur. Alla vagnarna höll. Det skulle kunna ha gått riktigt illa där med stora explosioner. Just det. På grund av de här vagnarna. Ja, då hade vi lite tur kanske. Då hade vi rejält med tur där. Ja, bra. Visst. Men ja, tack så mycket för att vi har fått ta lite av din tid, Åke. Ja då, tack själv. Ja, ha bra. Ja, tack för att ni kom. Hej med er.